Jaha, det var en pedagogisk borsta. Och en pedagogisk. Det här. Ja. Man ska borsta sina tänder väl och inte lämna matrester i dem. Men vem borstar inte sina tänder efter ett mål? Han är simplig. Fotbollsspelaren som gjort ett mål. Det är rätt. Ja. Det kan vara målvakten, ja, och det kan vara den som är sist också. Nyckeln är er. Ja, det var roligt. Målet, tack. Tänk vilka fördomar man har. Ja. Det är spännande. Ja, så ja. Nu kan du sitta där. Jaha, det är en gåta som är fyra delar och så säger jag helheten. Okej. Okay. Rätt, ja. Ett. Mitt första, kan man bära vatten? Två. Mitt andra är någonting man strävar efter. Tre. Mitt tredje är ett halvt dussin. Fyra. Mitt fjärde är en stor dörr. Mitt hela är utförsel av säd. Utförsel av säd. Alldeles i vuxen. Fort. Ja, det sista. Ha? Ja, det sista är fort. Vill du ha ett helt? Helt okej. Okay. Jaha. Det är ingen så här. Vad fort det gick? Ja. Det var så lång båta. Ja. Jo, men han började inte rena förrän jag sagt det. Du kan bära vatten i en spann. Ja. Du strävar mot ett mål. Ja. Ett halvt dussin är sex. Att du inte tog det, för det är lösningen. Stor dörr är port. Spann, måls, export. Jaha. Ah! Ja, ska jag slänga i nyckeln med den? Så får du gå ner och se hur det går. Ja, det är mer. Ja, men det går bra. Ja, då går jag ner då. Ja. Vem är det som visar var och en ett ansikte men som själv inte har något? Han är sig bara det. Ja. En spegelbild. Ja, det är det. Alltså, det är spegeln naturligtvis som är det är. Jag var lite rädd av att komma i fängelse där utan min advokat. Ja. Tack så mycket. Tack, tack. Är du beredd? Svar ja. Om dagen är vi ofta instängda. Men om natten är vi på fri fot. Vad kan det vara? Om dagen är vi oftast instängda. Om natten är vi oftast på fri fot. Du tror. Ja. Nu är tiden ut. Med de konsekvenser det är. Ja. Jag tänkte på tårna. Det var därför jag sa fri fot. Ja. Så där är det. Ja, mina mardröm besannades. Ja. Det bara jag brukar gå barfota på dagen och sår för mig. Ja, jag sa oftast. Jag sa inte alltid. Det var inte. Ja. Den här gåtan har tänkt att du är lite kvick, men det är kanske du är. Är du beredd att höra? Ja. Vem är alla tiders flicka? Vem är alla tiders flicka? Skulle det kunna vara maj som i månaden maj? Då är det ju 11 månader kvar. Ja, men hon är väl ständigt närvarande och ja, kommer hela tiden. Men det är ditt subjektiva. Jag vill att du ska vara lite kvick. Lite kvick? Vem är alla tiders kvinna? Ursäkta. Ja, det är på väg. Men det är slut. Ja. Det är fröken ur. Fröken ur! Nej, gudstumt. Ja, så börjar det. Ja, med alla tiders kvinna. Gudstumt. Ja, ja. Jag försöker säga att du ska vara kvick. Je suis désolé.
Vilken sida är alltid det längsta? Allians upplevelse. Vilken sida är alltid det längsta? Ja. Ovansidan, nedsidan, undersidan. Sidan på andra sidan. Ja. Jag trodde det var för lätt, ja. Vilken sida är den längsta? Ja, det är slut. Men det är klart, du håller ju alltid till på kortsidan, om jag förstår. Jag tänkte långsidan. Jag sa sidan mittemot. Ja, ja, men det är väl kortsida, ja, där också. Inte om jag var på kortsidan. Ja, ja. Men ni har sällskap i fängelsen. Ja, banklamp. Ja, ja. Ja, det är en så kallad kombinationsgåta man kombinerar ihop. Okay. Ja, är du beredd att höra det? Ja. Ja. Mitt första, kan man bli förkyld av att sitta i ett? Första, kan man bli förkyld av att sitta i? Mitt andra är nödvändigt om man skär sig. Mitt hela är en artist som lockar stor publik. Alldeles enkelt. Mitt första, kan man bli förkyld om man sitter, sitter i. Ja, sitter i. Om man sitter i. Ja. Drag, naturligtvis. Och vad behövs när man har... Plåster. Och drag. Vad blir det? Ja, det blir dragplåster. Ja, ja, vad härligt. Vad fint. Tack du för det. Du sa det med samma. Ja, du frågade hur länge. Ja, men jag vill hålla halsen lite. Ja, det är klart nu. Ja, tack för det. Ja, tänk om man har stått. Jag vet inte vad det blir. Det består av tre delar. Och så sätter man ihop det till ett ord. Är ni beredd? Ja. Mitt första är vad en vara kostar. Mitt andra är en flod i ett Italien. Och mitt tredje, det är vad en skallig dessa är. Jag ser lite dåligt. Mitt hela är vad en segrare ofta vinner. Alltså, se vad det är. Nej. Det första jag tänker på är pris. Är svaret det? Tack. Det andra var en flod i Italien. Och det? Och min sista var den skalliges gässe. Som är Karl? Mm. Och du vill att jag ska få ihop det här ett ord? Ett ord, ja. Tiden har gått. Jaså, förlåt mig, jag fattade inte. Jag trodde jag skulle bara säga en. Okej. Okay. Ah, jaha, så blev det. Det var prispokal. Vad står prispokal? Ja. Det var en seger. Åh, ju en flod i Italien. Ja. Ah, den visste jag faktiskt inte pris, vad de har för... Pris Arno Karl. Var inte så bra om det. Nej. Ja, det finns ett ord som väntar. En cell, ja, som inte är som den jag vill. Stryk över och gå vidare. Ja. Ja, det är en fråga. Vem är det som flyger förbi när man har bråttom och kryper fram när man har gått om den? Tiden. Och vad snabb ni är. En kamrat kommer ut. Thank you, thank you. Hej då. Hej. Kvinnor tänker snabbt. Det är bara det. Det går inte att förklara på något annat sätt. Det är rätt. Åh, vad skönt. Ja! Det är ett försök. Svårt ska det vara. Ja, ja bra. Ett. Till formen liknar jag en halvmåne. Två. En känd dansös hade mig som kjol. Okej. Okay. Tre. Om du halkar på mig kan det gå illa. Det är en banan. Ja, det är det! Josef är enkel. Ja, det är det. Är det inte roligt att hon är känd för det? Ja. Det är det enda hon är känd för nu. Ja. Någon var föregångare. Ja, det var hon. Ja. För dig. Ta tack. För det. Tack. Tack.
Ja, så är det med artister. De blir ihågkomna för någon ovanlig detalj. Mm. Ett. Jag är en kaffesmak. Två. Jag kan vara en päls. Så kallar man mig när jag ska städa efter kor. Är nummer tre. En kaffesmak. Kan vara en päls. Så kallas jag när man städar efter kor. Men det måste ju vara mocka. Det är rätt. Så var det. Vad trevligt. Då måste jag... Ni kommer ut. Hallå där nere. Ni är lyckliga. Ni är fria. Gå ner och fortsätt samma. Vad är det för någonting? Jag ännu har inte sett någon komma före dem. Nej, i och för sig inte. Men jag är orolig att det inte går fort nog för lagen ibland. Vill du höra min gåta idag? Ja. Vad räcker från halsen till midjan? Och vaggan till graven? Livet. Har du hört den förut? Ja, det hade jag. Jag kunde i alla fall en gåta då. Ja. Och det är ju lite lättare om man har hört den förut, eller hur? Inget fel på minnet, Gunnar. Nej, det kan jag inte tro det.